Hallo, Shannon! Okej, min tur, min tur, min tur, min tur. Kör. Tom! Mitt knä! Ligg still, rör inte! Gick det bra? Det är någon där. Någon som spionerar på oss. Vild längtan. Han måste ha stått här. Så han spionerade faktiskt. Hur ska jag kunna se det på några avbrutna kvistar? Kom, vi drar härifrån. Samma vittring. Det vilda var i blodet. Tror du det? Mm. Skulle ni dra någon match på fredag? Ja, det är bara distriktsfinalen. Och vi möter Barons Mill, som vi alltid förlorar mot. Så ditt ben gör ingen skillnad då? Tack så mycket. Vem bryr sig om fotboll? Jag vill veta vem avskummet i buskarna var. Säkert någon som var ute med hunden. Jag såg ingen hund. Har ni också sett henne? Henne? Sett vem? Den hemlösa kvinnan, den där uteliggaren. Hon har synts till här runt byn de senaste nätterna. Liam är den bästa målisen vi har. Och det säger jag allt. Vi har en match att vinna, så börja fokusera. Det är klart du ska komma. För att se er sparka runt en boll på en stor plan. Tråkigt. Fotboll är så okul, så inte ens kärnan gillar det. Vi spelar ju final, ska ni inte komma och heja på oss? Ni förlorade mot Barons Mills förra året. Och förra året också. Det är så sjukt segt när ni förlorar. Ja, vi behöver er. Supporten är 12:e spelaren i laget. Som peppar oss och hejar. Va? Menar du cheerleaders? Nej. Det var inte så jag menade. Mycket roligare än fotboll. Ja, med såna dräkter och pompoms. Då blir det typ oss alla kollar på. Tom! Att hon kan hålla sig gömd när hon vill betyder att när vi ser henne... Är det för att hon vill att vi ser henne? Ja. Tom! Åh nej! Fönstret! Sam, ja. Gå och hämta fröken. Okej, det enda du gör är att stoppa bollen innan den går i mål. Fotboll är inte min grej. Spela nu bara! Hörde du inte vad jag sa? Stoppa bollen! Är du för cool eller? Kör igen. Jag vill inte förnedra dig. Gör det igen bara. Jimmy, lägg en straff nu. Vad tror du? Jag tror vi har en ny målis. Ja! Tillbaka i mittfältet! Ja. Jag har inte sagt att jag vill spela. Ja, välkommen i laget. Snyggt alltså. Jag trodde inte det om dig. Vem är du? Vad vill du? Du vet vem jag är. Jag är din mamma. Jag har ingen. Du kan... Jag är din mamma, Ridgen. Du är min pojke. Nej! Thank you.
Vi går tillbaka till repgungen ikväll. När det är dagg på marken får man upp hennes vittring bättre. Ridian. Ridian. Lyssnar du eller? Glöm att vi ens har sett. Ridian! Jag har träning. Vem vill se våran dans? Är ni klara? Okej. Okay. Heja, heja vårat lag, kicka bollen bäst idag. Heja, heja, ni är bäst, vinnarmatchen blir en fest. Heja, Burlington! Vad tyckte du, Ridian? Ja, jag tyckte det var jättebra. Ja, grymt. Verkligen. Okej, okay. Då börjar vi. Frisparkar och hörnor. Okej, kom igen. Nu kör vi. Tappa till. Okej, kom igen. Ridian. Ställ dig i mål. Fokusera, Ridian. Men vakna, Purjo. Jimmy. Varför vill du komma? Vi ger dig en plats i laget, men du bryr dig inte ens. Nej, nu räcker det. Gå och jobba med försvaret. Ja, det är ju säkrast om vi har honom i mål. Ett lag är inte starkare än sin svagaste länk. Och allt vi ber om är att alla gör sitt bästa. Är det för mycket begärt? Bra. Du, alltså det är ingenting att oroa sig för, okej? Okay? Det blir bättre på matchdagen. Ja, det får vi hoppas. Jag känner igen typen. Så rädd att misslyckas att han inte ens försöker. Tror du att jag är rädd för att förlora? Jag tror att du inte platsar i laget. Visst, jag vill inte ens vara med i ert lag. Du vet att jag inte kommer ge upp, va? Jag vet. Vi kan inte snacka här. Pratar du med henne? När då? Igår. När jag gick hem. Hon är min mamma. Varför är hon här nu? Jag vet inte. Jag drog iväg. Jag klarade inte av det. Hon kan inte bara dyka upp så där. Hon lämnade mig i skogen. Jag kunde ha dött. Vilken fin förälder, va? Du vet ju inte vad det var som hände. Ingen vet. Utom hon. Om du vill veta sanningen, är du tvungen att prata med henne? Jag vet. Jag kan inte. Snälla. Vad gör du här? Du är på Männis revir. Och vad kan några tama vargblod göra åt det då? Okej. Varsågod. Japp. Ja, jag tror det är bäst vi går nu. Du behöver inte bli så rädd. Jag är inte rädd. Jag är generad. Det är skillnad. Annat ord. Samma människokänsla. Vad vill du? Jag vill bara titta. Min vackra pojke. Vet du vad, mamma? Du är 12 år för sen. Jag kunde inte hitta dig. Jag la dig i säkerhet medan vi jagade. Och när jag kom tillbaka hade de kört iväg dig i sina maskiner. Du kunde gå till socialen och sagt att du var min mamma. Och bli inlåst i en bur. Inte om du lever som en människa. Det är värre än att sitta i en bur. Varför nu? Jag kände när du skiftade första gången. Och visste att det var dags för dig att leva det liv som du föddes till. Och hur hittar du mig? Det vet du innerst inne. Jag vet att du vet när du känner efter. Äkta vargblod hittar alltid sin flock.
din vän. Hon har fördärvat dig. Gjort dig tam. Som dem. Du vet ingenting om mitt liv. Jag kan se ditt liv. Här och nu. Hennes flock fanns här för mig när du var upptagen med att vara vild. Du, Bernie. Du får nog vädra lite här inne. Det är något som stinker. Det är något vid det där bordet. Det gav Jimmy. Ja, jag får vara försiktig. Så han inte tar mig. Fast han skulle nog missa. Det är ditt eget fel. Du försöker leva enligt deras regler. Du kan inte gå fram till dem och lära dem läxan de förtjänar utan att avslöja dig. Du kan inte bli människa. Men så länge du gömmer dig och låtsas är du inte riktigt vargblod heller. Vem är ens nya kompis tror ni? Från hans självhjälpsgrupp. Vilsekomna walesare. Kan vi flytta på oss? Ja. Vilken stank! Släpp dem! Hon är fylld djur! Borde spärras in! Och dreglade på mig! De kunde ringa polisen. Folk vet att du är här och är hemlös. Tänk om de hittar dig. Varför skulle någon få hitta mig? Du är vargblod, inte osynlig. Vargblod är osynliga. Vi lever i människovärldens utkant. Och vi har sinnen som du aldrig har utforskat. Du kan inte ens föreställa dig dina förmågor. Sånt dina tama vänner aldrig får veta hur man gör. Det kallas Eolas. Och jag kan lära dig att använda det. Eller vill du tillbaka? Så jag ska försöka vad? Inte försöka. Människor försöker. Vi lyssnar till vår instinkt. Okej, lyssna till min instinkt. Inte försöka. Jag kan inte. Jag vet inte hur man gör. Titta på mig. Känn jorden under dig. Känn vinden över dig. Känn molnen. Och gräset. Och himlen. Du är en del av världsalltet. Du är naturen. Jag såg Mary. Jag fattar. Han klarar sig, vet du. Men tänk om det är en hel flock där ute. Och de ger sig på honom. Carrie skulle aldrig tillåta något sånt. Och tänk om han blir som dem. Som börjar hata oss. Ridgen har sina problem, men han är smart. Han kommer ta rätt beslut. Det är vackert att vara en del av naturen. Jag kan inte fatta det. Flocken lever genom Eolas. Det är vår existens. Wow. Ridgen, det där mysteriet du har inom dig. Det är inte bara det att du känner dig annorlunda. Du känner dig inte hel. Hur vet du det? Hos oss får du hjälp att lösa mysteriet. Och bli hel igen. Du vill att jag följer med dig? Ja. För alltid? Vad ska du gå tillbaka till? Jag har vänner. Om du följer med mig så har du en flock. En familj. Men jag har en flock. De är förrädare. Du är hemma hos dina egna. Det går för fort. Låt mig tänka. Tänker, det gör människor. Följ din instinkt. Följ med och bli hel. Så varför pratar han med henne för? Det är Ridgens mamma. Hon som är hemlös.
Han har inte stuckit med henne väl? Jag vet inte. Var du stinkartanten då? Hur läget? Vi var lite oroliga. Är din mamma okej? Du har berättat. Jag måste prata med någon, jag var orolig. Och vad hände? Jag kom hem vid 1 i natt, pappa Vaughn flippade fullständigt. Jag har utegångsförbud i typ 100 år, men allt är okej. Och din mamma? Så där ja. Kan vi få lite arbetsro? Jag berättar sen. Jenny, vad gör du? Jag följer med henne. Va? Hon är min mamma. Hon kan lära mig saker. Du kan ju inte rymma. Det har jag gjort förut. Men då har jag aldrig varit ledsen av att lämna någon. Om det inte funkar. Du kanske kommer på sen att du avskyr det. Ja, kanske det. Men jag måste få testa. Tom, jag vill bara be om ursäkt. Mår du inte bra, eller? Ska jag hämta sjuksyster? Nej, fotbollslaget och allt det där. Jag svek dig. Det var bara dumt. Tro att du skulle bli perfekt när du inte ens gillar fotboll. Kan jag gott göra det på något sätt? Driver du med mig? Varför tror du det? För att verka så där gullig. Nej, jag menar allvar. Jag vill inte lämna några lösa trådar. Lämna? Ja, det här. Mm. Så att allt är utrett. Okej, du kan vara med i laget igen. Tyvärr. Varför inte? Jag passar inte in. Men du. Du väljer själv om du passar in. Om du vill vara med i laget bara för en match, så se till att det blir så. Kan jag vara det? Bara för en match? Det här är årets viktigaste match. Och vi måste ha ett bra lag. Om vi ska göra med mål i sig. Det här är nog vi ska lösa. Eller... Han ska inte spela. Fröken har okejat det. Han har inte ens några skor. Här har du. Nu går vi ut och vinner. Matchen var slut. Men varför spelar de då? Det är förlängning. Kommer vi vinna? Det är 0-0. Har du inte kollat? Kom igen nu! Det där är straff. Är det bra eller? Nej. Barons Mill gör troligen mål och vinner matchen. Okej. Okay. Straffspark.
dåligt. Börjar du på Bernies? Ska du med? Kanske sen. Snygg räddning. Snyggt kast. Tack så mycket. Okej, okay. Ses om en stund då. Coolt. Ja, oh, mannen, vi ägde ut dem totalt. Hej, matchens lirare. Det var Tom som gjorde mål. Jag har aldrig sett honom så lycklig. Jag har aldrig sett dig så lycklig. Eller, inte som människa i alla fall. Det var en kick. Att vinna. Att vara med i laget. Att höra hemma någonstans. Kanske det. Du vet, du kan fortfarande ändra dig om du vill. Eller får jag aldrig se dig mer? Det är mitt val, Mary. Att säga då är det värsta jag vet. Vi borde vara härifrån. Jag sa att jag kommer när jag är klar. Klar med vad? Spela fotboll. Såg du på? På människor som spelar sina spel. Det borde jag ha gjort. För att kunna förstå... Varför jag inte går med dig? Vill du stanna här? Det var ett spel, men jag var en del av det. Något som jag var bra på, någonting som jag ville. Inte något som jag föddes till. Något jag valde själv. Och jag erbjuder dig frihet. Ett vargblodsliv. Det finns inget vargblodsliv. Alla har ett val hur de vill leva. Och jag vill inte leva som dig. Men om du stannar här så kanske vi kan träffas ibland. Har hon fått dig till det här? Din tama vargvän. Våga inte kalla Mary tam. Hon fördärvade dig. Jag är din mamma. Du fanns inte där. Ridian. Pratar du med någon eller? Nej. Skulle inte du gå till Bernies? Jag vill dra med mig matchens lirare. Shannon sa att vi ses där, så. Schysst. Mm. Ridian! Vi ska till Bernies. Kommer du?